Ja, det är nice. Och det är enkelt att komma ihåg. Exakt. Ja, häftigt. Ja. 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 Det blir spännande. Ja. Ja. Yes. Det var intressant att träffas här. Ja, samma. Ja, lycka till. Ja, du med. Ja, tack. Nästan samma. Ja, exakt. Ja. Jag heter Gustav Löfverstein, är 32 år. Jag är utbildad audiovisuell producent, vilket innebär att jag jobbar både med ljud och bild parallellt för kommunikativa helhetsupplevelser. Jag drömmer om att kunna jobba som artist och låtskrivare och kunna uppträda i Melodifestivalen en dag. Cyperns bästa konjak, Cyperns bästa konjak, konjak, konjak. Och i det här läget brukar man ju säga så här: Gustav, kan du inte presentera dig själv? Men det behöver man inte göra, för Gustav, han har varit duktig, vet du, och skickat in ett CV till redaktionen. Ja. Spelade fiol redan när jag var 7 år. Ja. Svensktoppen nästa. Notförståelse i sång. Sjungit i kör på Iggesunds folkhögskola. Ja. Bästa placering var 82 plats av 424 inskickade låtar i Mellons webbjoker 2011. Ja, det är ju galet. Ja, det gick jättebra för den. Ja, det var imponerande. Jag har skrivit låtar med Christian K. Ja, han sitter bakom här. Ja, han är här. Ja. Christian K. Mm. Ja. Med allt detta innanför västen ska du gå in till juryn. Ja, exakt. Hur kommer det gå? Jag hoppas det ska gå jättebra. Ja, ja, det hoppas jag. Ja. Jag vill inte spekulera i hur det kommer att gå och inte ha några förväntningar, för då går det oftast fel åt helvete och då blir jag besviken. Jag går hellre in med inställningen, ha kul, göra min grej, och då blir det oftast bra. Hallå! Hallå! Hej! Vad heter du? Gustav heter jag. Gustav? Ja. Är det gitarr, är det piano, är det sång, är det producent, är det låtskriveri? Vart har vi dig någonstans? Jag har ju Winnerbäck som stor förebild. Ah. Så att jag gör egen musik, men det har inte lyckats nå ut åt folk. Okej. Okay. Vad heter låten den kommer framföra? Den heter Luftdragens kalla vind. Den heter Luftdragens. Kallar. Ja, inte skalla. Ja, det var det jag tyckte det var lätt, men jävla spännande titel. Mm. Ja, är inte lika bra att han får köra? Jo, men det tycker jag. Det är precis lika bra det. Vi är med. Hjärtan slår slagen hårt. Längtar jag efter dig. Trevligt. Håll mig kvar. Jag lever ensam, jag. I luftdragens kalla vind. Min kärlek till dig. Till dig. Oj. Vilken dynamik han har. Det var lite progg nästan, eller? Ja, lite progg måste jag säga. Det var fint och mysigt i början. Sen blev det bara märkligt. Ja. Det här är absolut inte den genren som jag är någon expert på. Men skulle du säga att det här är det vi letar efter för Idol? Det skulle jag kunna säga att det inte är. Nej, vad säger du själv? Nej, det tror jag inte. Nej, det blir inte. De var ju inte nöjda med genren, och de kunde inte den här genren, sing-songwriter, tillräckligt, så att det var fel genre. Så att nu kommer jag att börja skicka demos till Winnerbäck. Det kommer jag att göra. Så är det. Så är det. Ja. Avsnitt.